3110 eh, hoppas jag är det, ja, 3110 beräknar vinkeln x. Eh, som ni ser, figuren är en, en, två, tre, fyrkantig är det. Det vill säga en fyrkantig som, eh, som jag har gått igenom. Det är två trianglar. Så två trianglar 180 multiplicerar med 2 är 360. Så totalt den här är 2 x adderar med 78 adderar med eh, 2 x här är med 12. Jag skriver bara så här så att den är en hel eh, vinkel då. Adderar med x är lika med 360. Um, och Sen samlar jag. Det finns två x där, det finns två x där det finns x där. Så har jag 5 x. Sen 78. Subtrera med 12 så har jag där med 66. Lika med 360. Så 5x. Eh, sen subtraherar med 66 grader där. Det finns grader där, finns grader där, finns grader Så att ni vet vad ni pratar om. Grader där också. Så där är det är med 66 grader. Så 5x är lika med 4. Och den där 9 är 9. 294 grader. Dividera med 5. Dividera med 5 har vi x är lika med 58,8 grader. Så den, här, den här är lika med 58,8 grader. och Den här är dubbelt så mycket. så 16, 17 och sen 10, 11, 117,6 6. 117,6 minus 12, så det ska vara 115. Den här då. Eh, 115 eh, Nej, 105 ska det vara. 105,6 grader. Allting där är grader. Men dem, den som de vill bara veta är vinkeln X, alltså den här, det är det viktigaste att ni måste kunna.